det här som jag har uppnått så har inte varit, det har inte varit gratis. Jag har ju kämpat i många år. Sen har jag haft människor som har tyckt om mig och har varit där. Och det är inte alla som får den chansen i livet. Så att jag tackar ju Gud varje dag att jag har haft sådana människor runt omkring mig. Idrott, det är en erfarenhet som inte går att köpa eller plugga till. Du lär dig i alla fall ödmjukhet och sen lär du dig respekt. Jag menar, att komma till en träningslokal så, så kan du inte bara komma in och bete dig hur du vill. Det är ju en tränare som leder träningen och att komma fram till tränaren, hälsa, skaka hand och säga hej, god dag, allt bra. Och sen att du går in och byter om och så, det är det som är fint med boxningen. Det är en ganska ödmjuk sport. Adrenalinen har alltid varit viktigt. Det är någonting som gör mig, alltså det ger mig trygghet, det ger mig lugnhet och det är något jag tror på, min religion. Och det gör att mitt liv blir kanske enklare då, om man säger så. Men framförallt har jag kämpat. Det har ju inte varit bara att jag har suttit på ärslet och sagt Gud hjälp mig. Så går det inte. Du måste ju göra det själv också.